Vem har du förlorat? Min man. Min pappa. Jag har förlorat min mamma. Jag har förlorat min fru, Alexandra. Min pappa. Jag har förlorat min förra man, Magnus. Hur var din partner? Hon var glad, snäll och han skojade hela tiden. Nej, men han gillade att måla väldigt mycket. Han köpte alltid begagnade tavlor eller skulpturer kanske heter och målade om dem. Han stöttade alltid mig men samtidigt förklarade för mig varför man inte ska göra vissa saker på ett helt annat sätt än vad kanske min mamma hade gjort. Hon hade kanske bara blivit arg. Min pappa var väldigt social och hade väldigt mycket energi. Och han var liksom en drömpappa som alltid tog ut oss på massa utflykter. Och, ja. Oerhört aktiv, alltid igång, tränade mycket, jobbade mycket. Jag tyckte han var ganska pinsam. Han var så som alltid skulle prata med alla. Och han skulle alltid dra massa pinsamma ordvitsar och grejer. Och aktiv pappa som tog större delen av föräldraledigheten. När Alexandra kom in i ett rum och hon var på rätt humör så lyfte det hela rummet. På samma sätt som när hon inte mådde bra så sjönk hela stämningen. Min mamma var otroligt kärleksfull. Hon kunde ha lite så här witty comebacks typ. När man sa någonting som var väldigt roligt. Kan du berätta lite om hur det gick till? Vi var inte på platsen. Vi var precis på semester när vi fick veta. Han var hemma och passade min lilla chihuahua. Så sitter jag med några av mina kusiner nere på hotellets restaurang. Varav min syster ringer mig och gråter och kunde knappt prata. Och sen så säger hon att men pappa har hittats död på vår balkong hemma hos mig. Jag somnade den kväll med min andra son. Och plötsligt kommer Kevin som springer in i rummet och säger att han skrek bara att pappa hade gick bort. Och jag visste inte, var det en dröm eller vad? Jag såg hur förkrossad min mamma var redan på resan. Hon kunde inte äta, hon låg bara inne på rummet. Efter den händelsen, jag har sovit på soffan 6-7 månader. För det är svårt att vakna och se inte honom där. För mig det var som jag upplever varje dag att han är inte där, att han gick bort. Det var en stor chock för oss alla när Magnus blev sjuk. Min pappa fick cancer, en hjärntumör, när jag var 10 år. Han hade precis åkt Vasaloppet, sitt 20:e Vasalopp på rekordtid, så att han har fått medaljen. Han var i sitt livsform rent fysiskt. Och då började det med att han fick en massa epilepsianfall som sen visade sig vara cancer. Och det visade sig efter operation och undersökning att det var en elakartad hjärntumör, en av de värsta sorterna. Och så gick han igenom olika behandlingar för det och sen när jag var 11 år så gick han bort efter ungefär 1,5 år då. Jag kommer ihåg att jag vaknade på morgonen och han var väldigt sjuk, han var inlagd på hospice. Jag var ganska beredd på att någonting skulle hända. Sen åkte jag dit där han var inlagd och sen bara en kort tid efter att jag kom dit, när jag satt och höll i hans hand, så tog han sitt sista andetag. Ja, det var konstigt nog. Det var blandade känslor. En liten del av mig kände en form av lättnad för att det där var så oerhört tufft det senaste året och Magnus hade varit väldigt ledsen och nedstämd, deprimerad. Han ville inte leva längre, det var han väldigt tydlig med de sista veckorna. Hjärntumör gör att man blir personlighetsförändrad, eller kan göra att man blir det. Och så var det med Magnus, han tappade minnet till stora delar. 2020, när jag var 17 år gammal, gick min mamma bort i suicid. Hon hade under många år lidit av bipolär sjukdom typ 2. Hon hade satt en lapp på dörren där stod "Kom inte in, ring pappa". Och jag förstod ju direkt att hon hade tagit livet av sig. Jag var på jobb och min telefon ringer och det är Jonna, min dotter, som ringer och bara skriker i luren att pappa, det sitter en lapp på dörren att jag ska ringa dig och du ska komma hem. Jag har ju fördelen i detta sammanhanget att jag är polis och går raka vägen in till mina kollegor och säger bara hjälp mig. När vi fick höra beskedet, när vi då satt i ett anhörigrum på sjukhuset, så kändes det ju otroligt tungt.
Och det gick inte riktigt att tro på. De gjorde i ordning hennes kropp så att vi kunde se den och säga hej då. Och när vi gjorde det så såg vi att hon hade satt på sig sin favoritklänning. Och grejen med mamma det var att när hon slappnade av så hade hon alltid typ ett litet leende på läpparna. Så det var liksom, hon såg nöjd ut. Vilket var en väldigt bra sista bild av henne. Hur var er relation? Hur det var det? Alltså, vi har varit separerade många år. Men sen 2 år sedan vi har kommit och vi bor tillsammans. Vår relation det var den bästa som jag hade upplevt i hela mitt liv. Han var den bästa, han gjorde allt för mig. För min del så valde jag kunde inte se sjukdomen utan jag hade sån tur att jag kunde se människan bakom. Och det gjorde att vi kunde alltid ha en väldigt kärleksfull relation till varandra. Så som jag upplevde det så var mina föräldrars relation väldigt bra. De älskade varandra väldigt mycket. Men vid tillfällen så kunde de också bråka en del. Det var ju mest när mamma kanske var i en depression. Och så blev det väldigt mycket liksom spänning i luften. Och det var lätt för bråk mellan dem då. Hur var ditt barn och partners relation? Kevin, de var väldigt bra. Pappa gjorde allt för honom, allt. Ja, men jag var pappagris och var väldigt, väldigt mycket med pappa. Och sen så helt plötsligt så finner min mamma och min pappa varann igen. Han visar en ny sida av sig själv som inte jag hade sett. Han simpade för min mamma. Väldigt, väldigt mycket. Och det störde mig också. Så att de hade en väldigt bra relation. En varm och nära relation. Samtidigt som jag alltid uppfattade tidigare att i alla fall när Linnea var liten att det var mycket jag och Linnea som satt ihop mycket. Magnus introducerade henne i orientering så hon började orientera. Han tyckte om längdåkning och han lärde henne åka längdåkning. Jonas relation till sin mamma var fantastisk. De tänker likadant, de har vissa rörelsemönster som är detsamma. De har samma synsätt på saker och ting som är unikt för de två, som bara de har. Och jag ser mycket av Alexandra och Jonna. Det gör jag. Mina känslor gentemot mamma var väl för det mesta delen positiva. För att hon var ju min mamma och jag älskade henne väldigt mycket för att hon fanns alltid där. Men de kunde till och från vara lite negativa. På grund av att jag kunde bli väldigt frustrerad över det faktum att hon försökt lämna oss tidigare. Hur var er relation innan bortgången? Och hur har er relation förändrats? Vi bråkar väl mer och hon tar väl det mer som att det är för att jag är tonåring medan jag kanske tar det mer på grund av det vi har varit med om tillsammans. Alltså dels är det ju sådana bråk som alla andra föräldrar har med sina barn. Men det kan ju också vara saker som har med det här med pappa att göra. Kanske att hon vill slänga ut någonting ur hemmet som jag har väldigt stark koppling till min pappa på. Det har varit lite turbulent efter puberteten här och under puberteten och med allt som har hänt. Linnea kan vara väldigt arg på mig ibland och tycker att hon känner nog ibland att jag nästan har. Hon säger till mig att jag inte sörjer pappa, att jag har glömt pappa, att jag har gått vidare i livet. Och ja, det har jag till viss del. Men samtidigt så bär jag ju också med mig det här traumatiska som hände. Jag hade en väldigt fin relation med mamma. Och den har alltid varit fin. Och vi har alltid haft en bra relation till varandra. Nej, den har inte förändrats så jättemycket mer än att jag tänker mer på nuet. Liksom visa kärlek nu. Han förstår mera, han är mera stor och han förstår mer hur det är också. Och vi är nära. Oj, om vi backar bandet till Jonna var tonåring, tidiga tonåren, pratar vi inte med varandra. Jag ville inte att han skulle kolla på mig eller ta in och intryck från typ så här mitt sovrum om han stod vid dörröppningen. Jag ville inte att han skulle ha någonting med mitt privatliv att göra. Vilket egentligen känns jättekonstigt för han hade ju inte gjort något fel. Det fanns ingen anledning till varför det var så. Vi har väl kommit varandra betydligt närmare. Han är ju min bästa vän. Han är liksom mitt största stöd. Efter bortgången så har den ju bara blivit ännu starkare. Innan så var ju trots allt mamma där och det var lite mer mamma som gällde. Även om vi hade börjat skapa en rätt så bra relation. Men efter Alexandras bortgång så är den jättefantastisk. Vilket stöd har du fått från din förälder? Var jag ledsen, då fanns han alltid där och kunde krama om mig.
Var jag ledsen och ville åka till kyrkogården, då var det direkt att vi hoppade in i bilen. Han har funnits där för mig hela tiden, även om han har sörjt själv. Att inte belasta Jonna med min sorg, utan det har jag fått lägga någon annanstans. Så att jag har kunnat finnas där för henne. Och så har jag gjort med alla mina barn. De ska inte behöva hantera min sorg, för de har nog med sin egen. Jag sa till honom att han får söka hjälp. För Kevin var inte mycket nära mig efter. Han visade inte hans känslor till mig. Så på den sättet jag kunde inte mycket hjälpa honom. För jag var väldigt dålig. Alltså jag har ju inte visat mig sårbar framför henne. Så hon har väl inte kunnat ge mig det stödet. Men hon har alltid erbjudit mig stöd. Finns det något du önskar att du hade gjort? Att inte vara så dålig som jag var. För att jag skulle ta hand om mina barn. Vi har ju kunnat prata om det, och eftersom att båda två kände pappa så pass bra så har det ju kunnat vara lätt att prata om hur han kände. Och du vet, ibland kan jag ha dåligt samvete för att om jag kanske skulle varit med honom mer, jag kanske skulle sagt det här. Och då kan jag ändå få stöd från henne att men han brukar säga det här om dig, eller alltså han vet att du älskar honom. Så ett sånt stöd, som att vi båda två kände honom. En viktig sak som jag gjorde, det var att jag fattade beslut om att vi skulle köpa en hund. Barnen hade alltid velat ha hund, men framförallt Magnus och även jag är ingen hundmänniska egentligen. Vi sa nej, det kommer ingen hund i den här familjen. Men sista sjukdomsperioden då i Magnus liv så hade vi mycket hjälp av en professionell vårdhund. Och när Magnus dog så bestämde jag mig för att köpa en sån här vårdhund. Så vi köpte en labradoodle för 6 år sedan som kom till oss på juldagen. Och det var lite räddningen första julen efter Magnus död också. Hur har din förälder hanterat förlusten? Alltså jag skäms typ lite att säga att jag vet inte riktigt hur pappa har hanterat förlusten. För att jag känner att när mamma gick bort så var jag väldigt mycket uppe i liksom min egna sorg. Och jag glömde typ lite att fråga honom hur han mår. Jag är en rätt så aktiv individ, så jag har varit väldigt aktiv och hanterat mycket genom att göra saker. Då säger folk att man flyr undan genom att göra mycket. Nej, men det gör man ju inte, för tankarna finns ju med en hela tiden. Mina barn är ju där och de har sagt att nu får du får inte dö. För vi har bara dig kvar. Plötsligt så är jag både pappa och mamma. Jag är nog en sån person som jobbar mig ut ur det. Jag var ledig en vecka och då var jag hemma med Linnea. Och sen har jag gett mig in och verkligen jobbat väldigt mycket och gjort lite karriär inom mitt jobb och liksom jobbat mig ur sorgen på något sätt. Jag tror hon har försökt liksom fortsätta som vanligt och jobba vidare och liksom på något sätt försöka gå vidare genom det, att allting ska gå tillbaka till det vanliga igen. Alltså det var ju hennes livsstora kärlek. Det är klart att det är skitjobbigt för henne. Men sen tror jag att hon är en person som kanske har lite lättare att gå vidare än vad jag är. Med massa kärlek. Familj, vänner, min syster, mina barn. Och också från medicin. Jag saknar väldigt mycket Kevins pappa. Ja. Jag saknar honom jättemycket. Men jag tittar på Kevin och jag ser pappa. Nej, men hon sökte vård för hennes känslor som hon tyckte betingade henne mer än vad hon liksom kunde hantera själv. Hur har du hanterat sorgen? Jag har lite svårt att gå vidare så att jag vet inte riktigt hur jag har hanterat det egentligen. Mamma kan vara så här, alltså Linnea, nu har det gått 6 år, nu får du liksom gå vidare. Medan för mig så har jag väldigt svårt att just gå vidare. Det har varit väldigt tufft för Linnea. Han är begravd på en kyrkogård som ligger ett par 100 meter från där vi bor. Det var hans önskemål att vara nära. Jag vet att Linnea är där ofta. Jag valde att gå ut och vara med mina vänner för att liksom inte tänka på sorgen. Vilket man sen till slut ändå gjorde. Idag tar jag mig tiden till att scrolla igenom våra gamla meddelanden och bilder och liknande och faktiskt låter mig själv vara ledsen. Jag tror det är för att kanske han vill inte visa mycket till mig, för han själv ser att jag har blivit väldigt dålig, väldigt ledsen. Men ändå är jag tacksam för att Kevin har klarat av det på bra sätt. Vi har ändå väldigt lätt att prata om det vi saknar. Och förra veckan så tvingade pappa gå igenom massa kokböcker för att hitta ett recept på ett par frukostbullar som mamma brukade baka. Det har tagit tid. Det har varit mycket minnen.
Men på årsdagen för bara några veckor sedan så ringde Jonna och frågade efter ett recept på bullar. Och sa, jag saknar mamma så mycket, hon brukar baka de här, jag ska baka dem. Vad är det viktigaste ditt barn har gjort för dig i din sorg? Att han har kramat mig och så har vi kommit att klara den här. Det viktigaste och det skönaste har bara varit att hon har låtit mig sörja på mitt egna sätt. Och accepterat att jag inte vill visa min sorg för henne. Att ställa upp liksom och vara med här idag och prata skulle jag säga. Hon vet att det här var någonting jag jättegärna ville, någonting som var viktigt för mig. Och jag tyckte det var väldigt fint att hon kunde ställa upp för mig och vara med här idag. Det viktigaste är att de finns där, att de lever, gör nya saker i livet, visar att de vill framåt och är glada när de skrattar. Då blir jag glad. Det viktigaste är typ så simpelt som att han har funnits där och sagt till mig att jag inte är ensam. Bekräftat att det är okej att du fortfarande sörjer, för det finns inga problem med det. Ja, men det viktigaste Jonna har gjort för mig i min sorg, det är att låta mig få ha min sorg. Hon öppen med att hon tyckte det var okej att jag också var ledsen. Har du träffat någon nu? Ja, det har jag gjort. Ganska nyligen faktiskt. Jag trodde inte att jag vid min ålder skulle kunna bli så kär som jag är idag. Jonna är lite skeptisk. Hon har aldrig träffat den här kvinnan. Jag är lite längre än dig fortfarande. Nej. Varför poserar du för? Stå normalt. Kevin. Var inte normal. Ja, alltså, jag känner mig bra så. Jag håller min hand. Vill ni båda snacka lite om bullar? Bullar? Frukostbullar. Bullarna, Cerusbullarna. Jag har inte bakat dem. Gjorde du dem? Nej, jag har inte bakat dem än. Va? Men Jonna, jag slet ju mitt hår för att hitta detta receptet, så har inte gjort dem än. Ni båda hade verkligen samma syn på hur pappa var. Roligt. Alltid massa skämt och ordvitsar. Ja, ordvitsarna, de glömde jag att ta upp innan. Ja, herregud, vilka, alltså, alltid dessa ordvitsar. Vad man än sa så blev det en ordvits. Mm. Är det någonting som ni vill säga till varandra som ni undrar vad den andra sa eller så? Har du någon fråga? Ja. Nej, eller har du det? Ja. Okej, andas nu. Ja, okej, ja. Jag älskar dig. Det är ingen fråga, men jag älskar det också. Ja. Va? Det är okej, jag vet redan det. Ja. Pappa har ju träffat en ny. Jag vet. Det vet jag. Jag har bara typ lite chockad av att det händer nu. Och med någon som är 10 år yngre än dig. Vadå, jag har inte träffat din pojkvän. Och läskigt tror du inte jag tycker det. Och jag ska träffa honom i helgen. Tack. Ja. High five!